Efter den fina fjärdeplatsen förra säsongen förbereder sig J20 för en ny säsong där nivån ska höjas ytterligare för att laget ska kunna gå hela vägen till våren. Det är till stora delar ett nytt lag som kommer att ställas på isen till hösten. Stommen kommer att utgöras av spelare som tar klivet upp från J18 från förra säsongen, blandat med ett par spännande nyförvärv. Juniorsvepet har stämt av läget mitt under försäsongen med tränarduon Max Bolin och Linus Karlsson. Ja, Max och Linus, en vecka in i säsongen 2022-2023. Hur går träningen och försäsongen så här långt? Ja, men, jag tycker det går jättebra. Vi kommer sätta lite minicamp förra veckan med den träningsbelastningen är hög. Fick även en helg med teambuilding, så vi är full gång. Hur har träningsupplägget varit än så länge och hur ser det ut fram emot seriepremiärerna? Just nu har vi två ispass om dagen. Vi fyller på med teori för hur vi vill att de ska bete sig. Vi lär dem hur gymmet fungerar. Så att vi försöker få in alla pusselbitar som innefattar vårt program under en kort tid här nu. Vi kommer fortsätta så fram till seriestart i stort sett. Och truppen, stommen i årets säsong består ju till stor del av spelare som har tagit klivet upp från J18. Lite blandat med ny tillskott. Vad kan man säga om årets J20-lag? Ja, men framförallt, jag tycker ambitionsnivån är väldigt, väldigt hög. Många som kommer upp från J18, men också många som var med i stora delar av förra säsongen efter jul och tränade mycket med oss. Så att vi tycker att det koncept vi vill ha i vårt lag har vi kunnat få med på tåget från början. Många har varit med tidigare. Vi har en grupp där vi har ung hunger och vi har lite äldre spelare som har också fortfarande hunger till att vilja ta nästa steg. Jag tycker vi har en bra balans i laget. Och nytillskotten som har kommit in, Tom Villander, Samuel Jonsson med flera, vad kan man säga om dem? En hel del av dem har vi ju knappt hunnit jobba med eftersom de har varit iväg på olika uppdrag här. Men spännande nyförvärv som kommer in med en härlig energi och är här för att bli bättre hockeyspelare och ta nästa steg. Och nu i den här delen är ju teambuilding väldigt viktigt. Ni var iväg i helgen här. Hur gick det för grabbarna? En jättefin helg. De blev utmanade på många sätt och klarade med bravur. Vi utbildar ju inte bara hockeyspelare, vi utbildar människor. Och en del av det är att kunna göra andra saker ihop och bygga upp en bra teamkänsla. Så vi kommer hit och har en bra miljö. De fick utmana sig själva och varandra i tuffa miljöer. Så att det klarar de galant. Och ert samarbete, nu har ni coachat tillsammans ett år och ni går in i er andra säsong. Hur har er dynamik utvecklats skulle ni säga? Det blir bättre och bättre för varje månad som har gått. Givetvis att lära känna varandra, styrkor och svagheter. Och hitta var vi ska lägga fokus. Och känna att vi har kommit jättelångt i den processen. Framförallt nu med uppstarten. Att vi kunde starta upp på ett helt annat sätt när vi vet var vi har varandra och etc. Jag har inget att tillägga där. Nej, det känns jättetryggt. Och nu är ju matchandet snart igång här, första matchen på onsdag mot Malmö. Hur går tankarna inför den utmaningen? Nej, men jättekul, kom in med match. Vi har en lång process att sätta vår spelidé, så att vi har ju kommer plocka fram några punkter det vi har tränat på hittills, vi vill se på matcherna. Jättekul att få börja igen. J18 stod för en fin avslutning förra säsongen och tog tredjeplatsen i SM-slutspelet. Till nästa säsong kommer man likt J20 att lyfta fram en rad spelare underifrån från U16 som kommer att bilda stommen i laget. Även på tränarsidan sker förändringar där Daniel Johansson utgår och U16-tränaren från förra säsongen Adam Bengtsson tar klivet in i båset bredvid Almen Bibic. Vi har stämt av med Adam efter hans första vecka på nya jobbet. Ja, Adam, du är ju ny tränare i J18, tar klivet upp från U16. Hur har din första försäsong med J18 varit så här långt? Ja, då har vi varit igång en vecka, men den har känts bra. Jobbat mycket grunder i spelet som vi vill försöka sätta tidigt bakifrån med försvarsspel, spelet utan puck. Har en hel del nöje också som har tillkommit nu, så att det är viktigt att de får den biten direkt. Ja, det är ju en hel del som har tillkommit från U16 där du var innan. Hur stor fördel är det för dig och för spelarna som tar klivet upp? Jag känner ju dem ganska bra. 05-orna hade jag i U16 innan också, så de som är kvar därifrån har jag också en bra bild av och lite relation med sen tidigare. Så att det är skönt, det ger lite trygghet att kunna veta hur man ska jobba med dem.
Och nu under försäsongen är det viktigt att få ihop laget med teambuilding, även om en stor del känner varandra sedan tidigare. J20 var iväg i helgen. Har ni gjort någonting teambuildingmässigt än så länge? Inte mer än att ha haft lite snack med gruppen, och de har fått sätta lite saker som de själva vill ha. Vi har presenterat lite regler och förhållningar som vi kommer ha. Sen kommer vi åka på en roadtrip i slutet av augusti och möta lite motstånd som vi inte brukar göra och få bo och leva ihop några dygn. Så att där blir lite utrymme för sånt också. Och innan dess första träningsmatchen nu på torsdag mot Växjö. Hur ska det bli att dra igång egentligen? Ja, men det är kul. Matcherna är ju det man har längtat efter. Sen även om det är försäsong så är det klart att det kittlar lite extra när man går in i en träningsvecka med match igen. Det var länge sedan. Både J20 och J18 spelar sina första träningsmatcher den här veckan. J20 de inleder på onsdag mot Malmö Redhawks här hemma i Catena Arena med start 19.00. Och J18 de spelar även de här hemma i Catena Arena mot Växjö Lakers, det på torsdag. Håll utkik på våra sociala kanaler för material från de matcherna. Det här var juniorsvepet och jag heter Joel Nordström.